Du hälsar ju på hos Styrkelyftet och Linda Samuelsson, du är domare i Styrkelyft. Kan du berätta lite grann om hur ni bedömer lyften? Det blir lite komplicerat att säga precis hur man tänker, men de ska ju ligga still på bänken från att de får startsignal till presssignal, racksignal. Inte flytta på något annat än själva stången. Så lyfter de fötterna, flyttar huvudet eller sänker stången, så är det underkänt lyft. Det är inte konståkning, men den ska upp på rätt sätt. Men ni är flera domare. Vad har ni för olika roller? Ja, för det första är det svårt att se från alla håll. Men om man säger huvuddomaren tittar på huvudet, det är svårt att se från sidan. Rumplyft är svårt att se från huvuddomaren, fötterna också. Så att man tittar från lite olika håll för att lyftaren ska ha en chans att komma undan med små saker, men inte stora saker. Men hur pass svårt är det att bedöma? Jag menar, vad är en rörelse egentligen? Kan det vara diskussioner om vad som är en rörelse? Ja, alltså svårt att döma är det inte när man är domare. Det är oftast de som inte är domare som har åsikter om att det skulle vara svårt att döma, helst när det är utrustning och sånt där. Men jag anser inte att det är svårare att döma, utan man dömer ett lyft i taget på enskild. Där man lyfter foten är ju bara en del av den regeln. Så att det är inte så komplicerat faktiskt, tycker jag. Hur kommer det sig att du har blivit domare? Jag har lyft själv väldigt länge och har stora kontrollbehov, så att jag har läst på reglerna väldigt noga innan jag blev domare. Så att det var inte så himla svårt att ta steget. Sen behövs det domare också. Duktiga domare behövs det. Och du är en av dem? Jag är i alla fall hård men rättvis. Det är inte alla som är konsekventa tyvärr. Men de får väl öva lite mer. Vad är det som är charmen eller det roliga med styrkelyftet? Och döma, tänkte du? Eller nej, jag tänkte med sport och idrott som generellt. Ja, alltså det krävs ju en del vilja. Jag brukar säga att jag tycker inte om att ta i. Men när man står där så vill man inte skämmas heller. Så att då tar man i allt vad man har. Just den här känslan av att välja rätt vikter. Det är väldigt mycket taktik, fast man inte kan tro det. Första lyftet ska vara komfortabelt men ändå tungt, så man inte slarvar. Andra lyftet ska vara tungt, men man ska ändå ha känslan av att det här klarar jag. Och tredje, då ska allt stämma för att det ska gå. Håll inte tekniken på sista, då går det inte. Då har man valt rätt vikt om den kommer upp. Så i sista lyftet så är det minst 50% teknik.